Så jag och Toffa har nu bestämt oss för att bli trähuggare. I förra avsnittet så försökte vi hålla en farm, men det gick inte så bra, så nu får vi se om trähuggarbranschen går bättre. Fast alltså, skillnaden är ju att ska vi tjäna liksom flera hundratusen av detta? Lägger du din gran här igen? Åter stället du. Ja, men det kommer ju ta sin lilla tid. Det här kommer ju ta 100 år. Vi borde ju köpa en mark så vi kan faktiskt göra någonting med. Det var ju det vi hade från början ju. Fast nu har vi en mark här också faktiskt. Kommer du ihåg varför vi ens skulle börja hugga träd? Det var ju för att spendera tid för att våran mark skulle växa till sig. Så sålde vi bort den. Alltså så jävla waste. Fast and tension belt. Fast and tension belt. Hur många sådana har vi? Jag går och säljer här nu. Det sitter ashårt du. Kolla, vi fick lika mycket för det. Åh oh, nej, det står needs plowing. Ja, men vad fan, vi hade ju en plow. Ja, men den lyser vi bort. Ja, men dra mig baklänges på en liten pall och framåt. Måste vi plowa så måste vi plowa. Ja, exakt. Vi måste plowa så att vi får ta och plowa. Men frågan är, ska jag springa hela vägen tillbaka då? För att du ska kunna ha bilen? Ja, inte nog med att jag ska jobba och du bara har kul. Jag ska fan inte ens få bilen. Okej, okay. Men vadå ha kul? Tror du att det är kul att sitta och springa 100 mil till en butik för att köpa en plow? Här kommer Marcus timelapse. Okej, nu är jag här. Så nu kör vi en plower. Då måste vi ha en liten traktor först. Och då kör vi med detta. För att det är nog det enda vi behöver göra än så länge i alla fall. Sen drar vi hit igen och köper nästa fordon när det behövs. Så ja, sparar vi så mycket pengar som möjligt. Snubbarna i den butiken måste tycka att vi är helt dum i huvudet. Leasar och anleasar på samma dag. Liksom. Flera ja, olika fordon. Snack om att ryktet går på stan. Har du hört talas om nya killarna här? Vet du. De var inne och de var i den bilen. Så kom de tillbaka med samma bil samma dag. Och de var helt sönderrepad. Ja, precis. Jag såg dem hoppa ner för berget och borta. Ja, jag såg dem hoppa ner för först köpte de allt inom öre för att fixa en farm, va? Sen hörde jag att de sålde sin farm för att köpa massa skitmaskiner. Så de hoppade över berget för att sen köpa nytt landskap. Det här är ordkatter. Det här är inte bra, Marcus. Nej, nej, nu. Åh, trädet rullar ner i vattnet. Nej, stopp. Nej, nej, stopp, stopp. Jag hörde ett rykte om att den snubben hade ett träd som rullar ner i vattnet. Oh, trädet ligger och flyter där nere. Jag såg också när de körde med trucken till shoppen att de höll på att flippa över bro. När de skulle lämna tillbaka leasen för andra gången. Fan, det finns ju värsta skämten att dra av oss. Nej, men du, man kan grena av dem. Va? Träden. Okej, okay, lower plow. Kolla du! Ska du börja mitt i? Och helt snett på alltså, man får inte ha det som det kommer. Vänta, vi kan hyra worker. Kolla här. Så, nu jobbar någon åt oss. Vad kostar den snubben då? Han ska väl ha mat och pengar och... Nej, men kolla upp i pengarna. Ser du hur mycket han kostar? Det går ner liksom en spänn i taget. Ah, så det är jättebilligt, okay, ja. Men han fixar detta. Han löser mina problem. Ja, men kan jag inte hoppa ner i bäcken då? Och se vad... Ja, kan du säkert. Ja, man kan simma i bäcken till mig. Nej, du simmar inte i bäcken kan jag säga. Vänta, testar du simma i bäcken? Åh, jag ska bara hoppa ner och ta ett dopp i bäcken. Åh, det är så skönt att simma i bäcken. Det är så skönt att simma. Ja, men då är det inga problem. Det är så, vi är ju Jesus våra två. Då kan vi lika tugga ner detta. Oh, man måste vara på land för att få såga. Det är inte att jag ska vara på land, det är att jag ska vara på mitt land. Ja, oh, exakt. Den här har ramlat ner på någon annans land. Ja, oh, exakt, så det är inte våra lejde. Ja, men vi bygger upp världens majbrasa, sen säljer vi så det känns bra. Ja, oh, exakt. Och jävlar, kommer du med bästa. Så vi säljer aldrig det? Ja, säljer vi majbrasan. Okej, okay, då säljer vi majbrasan. Ska vi se. 500 spänn. Så att vi får alltså mer pengar ju tyngre trät är. Ja.
Det här är så jävla dum grej egentligen. Vi gör inte det jobbet själva. Vi hyr en snubbe att göra det jobbet medan vi hugger i alla träd vi har på tomten för att betala honom att göra det jobbet. Hör du hur det låter? Ja, men vad fan, det är ju hur korkat som helst. Vi har liksom extra tufft jobbat för han ska jobbet åt oss. Men hur fan kan han ha completat sitt task när det finns ett task kvar? Nu! Ja, det var Helper H som förstod vad han skulle göra. Alla andra bara, jag är klart mitt jobb innan jag börjat. Nu ska vi plantera skit här. Jag tar springer hela vägen. Vad gör han? Han är dum i huvudet. Vad håller han på med? Vi borde egentligen typ sälja den här marken och köpa mark som han är odlad på. Fast inte den dyr som satan då? Vi kan kolla. Finns den här som är helt skörbart just nu. Ready to harvest. Och den kostar 200 000. Så säljer vi den vi har nu. Så får vi tillbaka 300 000. Då kan vi köpa den och sen bli rikare. Det är en sån här bli rik direkt plan, du vet. Ja, varför inte? Så har du sagt varenda gång alla med den här idén. Ja, alltså så hade man kunnat göra hela tiden egentligen. Bara sälja, köpa en som är klar. Sälja den, köpa en som är klar. Sälja den, köpa en som är klar. För säljer vi den får vi tillbaka 300 000 och då har vi ju 500 000 igen. Så pengarna har bara liksom gått runt sig själva. De har ju aldrig liksom försvunnit. Så nu har vi en till bil. Okej, okay, ja, men då först tar vi och köper plotten. Så vi säljer den här. Sälj. Så, oh shit, du trespassar så fan. Det där är inte bara en tomtoffe. Men vad fan är styr och ställer med papper och äga bilen, vet du. Ja, okej, okay, jag köper ett annat ställe nu för 200 000. Okej, okay, vi köper och äger ett annat ställe. Och så nu ska vi ha en harvester. Så vi kan leasa en asgrym harvester. Så går det snabbt som fan. Och sen säljer allting. Och sen säljer hela tomten. Och sen... Ja. Ja, för fan gör det. Vad ska vi harvesta för då? Jag har ingen aning med det. Nej, jag köper grejer hela i bil. Vänta, vi får se. Det är wheat, va? Vi kan lysa den bästa hela harvesten i hela spelet för bara 23 000. Ja. Det är ingen bra idé. Varför säger du ens ja till det? Ja, men den är säkert cool. Ja, det är den. Den är cool. Vi har ju gjort bort oss lite grann i stan. Vi måste ju ändå visa att vi har en ny cool maskin. Ja, okej. Det är fan bad. Men vänta, behövde vi inte en header också för att den ska fungera överhuvudtaget? Och då kör vi den grymmaste, för vi har gjort bort oss nu. Nu jävlar! Nu har vi den bästa harvesten. Men det är jävla... Det är liksom rullbandshjul. Det är som pansarvagn. Liksom. Det här är jävla harvest, är det? Ja, men kom hit. Nu jäklar ska vi harvesta. Ja, vänta, jag ska sätta på min harvester-grej på den. Attach. Så! Jävla skit! Vilken grej! Det kommer se ut som att jag är under attack! Alla grannarna kommer tro att det är krig! Oh shit, fan! Det kommer en bil på väg! Jag kan inte svänga runt den! Nej, vi kör inte sönder den. Vi har precis köpt den igen. Jo, men jag klarar mig. Jag var tvungen att åka ut i åken. Vad gör du ute på åken och åker? Vad är det som händer med mina händer? Jag kan inte åka på vägen här, för träden är för nära här varann. Ja, men vad fan har du köpt för grejer? Hur stor är den? Vi skulle bevisa att vi var bäst för grannarna, du vet. Åh, där kommer du! Ja, det här är bra. Du spottar ju ut det bak. Nej, men det är bara så här slömaterial som vi inte behöver. Okej, så det är inte det här vi ska samla upp. Så åker du rakt på det hela vägen. Nu jävlar harvestar vi alltså. Vi har gått från liksom de tuntigaste jävla knegarna som existerar till kungar över naturen. Ja, och vi har världens minsta jävla gärde också. Han kommer ju vara klar på 5 minuter ju. Ja, jag vill säga, det är det som är meningen. Och sen kalkylerar vi in detta på så mycket pengar. Så köper vi en ny flott. Och hyr den grymmaste grejen igen. Och så bara... Ja, men jag tror fan att det här är en bra idé alltså. Alltså man borde få mycket vinst för detta. Om vi huggde ner träd och fick typ 5 000. Detta är ju alltså 1000 gånger svårare att göra.
Så det borde ju vara typ att vi får 1000 gånger mer profit av det. Ja, 500 000. Du tror vi kommer få 500 lök för det här? 500 lök, ja. Vad tror du? Det är bara att hålla tummarna. Så att vi kanske kan få 50 000. Det går bara ändå rätt fort ju. Ja, men tänk hur fort det här går jämfört med att... Ja, men tänk att detta har suttit och harvestat och du har, behöver plowa jo. Det, du måste lägga i grejerna, du måste vänta flera dagar bara för att det ska växa och sen göra detta. Ja, okej, det är faktiskt sant. Det är en jävla process. Då säger jag 300 000. Du behöver bara en lastbil och så bara åker du hit med lastbilen och så kör du bara bredvid den här. Ja, vi hyr en lastbil va? Ja, fan, vi hyr allting. Vi har inte råd med någonting, vad fan, du vet. Tror att jag har råd med någonting? Det här är bara för att skryta. Jag har inte någonting med bara pengar att göra. För ingen annan är dum i huvudet nog jag hyr den här. Så de tror ju att vi har köpt den liksom. Fast inte det är jättedåligt egentligen. Tänk om de sitter där bredvid och bara tror att vi är helt dumma i huvudet. Och sen slutar vi upp med det här. Då kommer de tro att det är en bra businessplan. Det vi gjorde. Och så kommer alla andra köra ner diken. Och välta träd och sälja. Och liksom förstöra för grannar. Och köpa och sälja tomter och allt hela tiden. Det kommer bli kaos i stan. Ja. Då ska vi se, då ska vi lyckas koppla ihop. Åh, fan, så står både din och min bil i vägen. Det är sånt som händer när man är en bagare. Eller jag menar en bagare. En sån här annan grej som vi är. Fan, det här släpet passar inte på den här lastbilen. Åh nej, nu varnar den till och med. Helper E has a nearly full grain tank. Jag vet inte vad jag ska göra. Köp en traktor istället då. Skitsamma, bara köp någonting. shit, nu är den strax full. Där var den full. Jag ser er. Hey, åk bredvid slangen nu. Ja, jag kommer. Vad fan är det där? Det är en traktor. Det var en tankbil som åkte förbi här. Jag trodde det var du. Jag bara, vad fan, tror du att det är olja eller? Den dumme fan. Men du var där borta. Fan vad litet släp du har. Jag sa ju det. Jag tänkte att du skulle hyra en hel jävla trailer liksom. Ja, men det gjorde jag ju. Men det fanns ju ingen släp till den. Minsta släpet som finns. Kom inte på plats en piss där. Okej, åk under. Där. Kolla, vet du. Ja, men det här, det går bra. Jag kan ta många tusen. Kan du? Okej, den är ju fylld snart. Det är fullt. Jaha, det var inte ens en hälft. Det var inte ens en fjärdedel av vad man har i sig. Men det kanske inte gör någonting, för jag tror vi hinner klart den här vägen i alla fall på den. Så åk och lämna den här nu. Kolla, nu varnar den för att den har en sån full grain tank igen. Nej, men vad fan. Alltså, snacka om att vi köpte den mest awesome maskinen. Och sen den absolut sämsta pisset bara för att liksom plocka ur den. Det här kommer ju aldrig gå. Ja, varför köpte du så fruktansvärt? Ja, men det var ju bråttom. Grannarna kommer se oss nu och tänka att vi är dumma i huvudet. Det var den absolut bästa maskinen han har köpt. Våran masterplan gick åt helvete igen. Ja. Varför tog du inte vägen? Varför åker du över berget? Det är bara fågelvägen. Rakt ner liksom. Du kommer tappa alla. Kommer dit med jävla rötaste kärra som finns i hela världen. Och så tappar allting. Så. Ja, det hade ju varit bra ju. Du, nu har vi harvestat allting här. Jag håller på och tömmer nu. Åh, kolla, det kommer in cash. Jävlar! Var det allt? Ja, 2 500. För min lilla kära. Men du har mycket mer i din, va? Ja, men det kommer ju vara typ så här 50 000 då, va? What? Det är inte mer? Då hyrde vi den här endast för det priset. Vi går bara jämnt ut då. Nej! Fast vi ska inte säga någonting än. Vi får fan ta tummarna innan vi säger någonting. Där kommer ju du. Ja, hej. Vi åker på fel sida vägen och grejer. Vi båda åkte på fel sida vägen. Tänk dig vad grannarna säger om det. De hade den där asgrymma maskinen. Och så åkte de på fel sida vägen. Okej, nu får vi pengar. Oh, vad det rullar. Jag älskar när det går uppåt. Där var det slut. 10 000! Alltså, vi måste hyra in den här igen nu. För att nu har vi slösat hela... Alltså, det där var hälften av att gå jämnt ut.
Den här kostar 28 000 någonting att hyra. Så vi måste i princip köpa någonting, använda det hela tiden så att det inte kostar pengar att använda det. Och sen göra det bra. Din tjej verkar inte kommit hem än. Ja, men inte... Oh, du. Nej, vi har varit med om jävligt mycket idag. Så du har ju många historier att berätta för henne. Kanske blir imponerad av att du har varit så persistent. Hon vågar inte komma hit för hon vet vad vi är för idioter som har kommit in till stan. Ja, hon vågar inte komma hem liksom. Då har vi bara röta skitfilar kvar. Då helt enkelt var det praktiskt taget mer värt att hugga ner träd. Ja. Vi tjänar lika mycket på träd praktiskt taget. Eller mer till och med. Ska vi göra så här då? Ska vi liksom growa det som vi har nu då? Och under tiden det växer upp så får vi väl hugga trä då? Ja. Jag har ju sagt, det är ändå vilket. Det var ju vår första plan! Det var det första vi sa typ. Ja, men så här, åh, det här växer inte. Nu måste vi ta hugga trä under tiden det växer. Nu har vi varit på hur många olika ställen som helst. Vi har ägt hur många olika land som helst. Vi har ägt det bästa som finns i spelet och det sämsta som finns i spelet samtidigt. Grannarna tycker vi är helt dumma jävla idioter. Ja, det gör de definitivt. Och sen bara tillbaks på vår första plan igen. Jag tror ändå att det är the way to go. Nu kommer natten också, va? Ja, det var första dagen då. Det var en dag i landsbrukslivet. Och vi har bara gått baklänges. Nej. Ska vi testa sälja våran plot och se hur mycket back vi har gått? Ja, gör det. Så, 50 000 bara. Vadå? Var inte glad? 50 000 bara. Ungefär som att det inte skulle vara någonting. I euro också. Så det är liksom, ja, 500 000. Det är en halv mille åt helvete. Ja, men vi har ju fortfarande kvar våra fina bilar. Som är lysare. De bara rinner pengar. Det men det där var en dag. Alltså, när dagen är slut kommer inte vi få betala priset för alla lysare grejer. Nej, kommer det efteråt? Det måste det vara, det var ju per dag. Och det har inte gått en dag än. Oh, crap. Det har lysat typ 10 olika grejer. Så det kommer vara typ såhär 40 000 som har försvinner på kick. Ja, ah, men då har vi gått 100 000 back. Vi ska gå åt andra hållet, Marcus. Vi ska gå plus. Du, var inte vi ganska dumma i huvudet nu egentligen? Kunde inte vi bara ta ett kontrakt och tjäna oss pengar på det? Grejen med det är att vi behöver inte äga land för det. Vi bara gör jobbet. Ja, exakt, för här är en snubbe, typ Uwe Sigler. Han äger ju en plott redan. Och han vill ha hjälp med att harvesta den bara. Det är så jävla mycket lättare det här. Så jag och Toffa har nu bestämt oss för att bli kontrakttagare. Att hålla en farm, hugga trä och köpa marker för att fuska systemet verkar inte fungera. Så hur kommer det gå med kontrakten? Det får vi se i nästa avsnitt. Glöm inte heller att gilla videon. Ha det så bra. Hej då.